Stop. Gera roliga. Gera roliga. Vart ni är nu var ute. Stop. Nu tar går vi diga. Tar går vi. Stop. Tar går vi diga. Stop, Bogo. Ni. Stop, Bogo. Stop, Bogo. Ikke sit. Stop. Vad är det här? Nani, så är det nu det där spelet. Vaata, kus sa nüüd sõidad kauga. Noh. Tagurpidi lähda. Oot. Vaja tagurpidi siis. Noh. Sõida tagurpidi. Tšau, Hugo.